Komfort och prestanda som inga andra. De nya T5 och T6-tröskorna kommer att ge dig en ny uppfattning om vad en skakartröska förmår. Du får en helt ny förarupplevelse med exceptionella finesser, ergonomiska reglage och enastående prestanda. Allt backas upp av kraftfull uppkopplad support, återförsäljare i världsklass och John Deere Precision Ag Technology. Ett innovativt multicylindersystem levererar anmärkningsvärt hög genomströmning utan att kompromissa med halmkvaliteten. Med 8 modeller och 2 olika bredder erbjuds idealiska tröskor för många olika lantbruk och maskinstationer. Det djärva karaktäristiska utseendet är i linje med det hos våra renommerade X9 och S7-tröskor. Vi kallar det Deere NA. Komponenter och system delas av våra olika tröskserier. Den lyxiga hytten ger en perfekt demonstration av denna filosofi. Den är otroligt rymlig, erbjuder panoramasikt och tar komfort till nästa nivå. Hytten är konstruerad för ett modernt skördarbete med full luftkonditionering och ett ventilerat säte med en egen massagefunktion. Arbetet kontrolleras via den intuitiva pekskärmen och infotainmentsystemet med Apple CarPlay och Android Auto ger lyxbilskänsla även på fältet. J5 Plus Command Center Monitor med full HD och 35% större skärmyta ger din upplevelse ännu en dimension i form av kraftfulla tillämpningar. Starfire positionsmottagaren är fullt integrerad i hyttaket och ger en förbättrad noggrannhet och snabbare signalindragning. Den nya digitala arkitekturen ger mycket snabbare dataöverföring och stödjer också framtida uppgraderingar, både hård- och mjukvara. Harvest Lab 3000, utrustad med Grain Sensing spannmålsanalys, ger otroliga insikter i odlingen. Du får exakt kartering av protein, stärkelse och olja samt kunskap som potentiellt ändrar ditt sätt att bedriva lantbruk. Prestandan påverkas heller inte av ojämn mark. På kuperad mark minimerar den automatiska terrängkompenseringen förluster och på sidolut hanterar Hillmaster tröskor sluttningar på upp till 22% utan prestandaförlust. Tröskorna drivs av en ny generation motorer och du kan glädjas åt snabbare service, lägre bränsleförbrukning och minskade emissioner. Materialhanteringen har också uppgraderats i linje med våra X9-tröskor. Fjärrstyrd justering av motkniv och spridarplåtar med AutoSwap säkrar jämnare spridning oavsett förhållandena. Även spannmålshanteringen har förenklats. Större spannmålstankar, en snabbare tömningshastighet och ett nytt justerbart utlopp för tömningsröret säkrar snabb och spillfri fyllning av vagnar. Lägg där till Machine Sync maskinsynkronisering och du har full kontroll över spannmålsvagnarna för smidigaste skördelogistik. Välkommen till en ny förarupplevelse, T5 och T6. Avancerad teknik, effektivare skörd och ojämförbar komfort. T5 och T6. Den nya tröskan med föraren i centrum. Framsteg vid dina fingertoppar.